Det här är ju ett av de allra mest beundrade konstverken i museet. Det handlar ju om Adriaen de Vries skulptur av Psyke, buren av amoriner. Och berättelsen är ju den att det är den antika prinsessan Psyke som här äntligen ska få förenas med sin älskade Amor. Och hon bärs upp i skyn av de här amorinerna. Och tanken är ju att man ska gå runt skulpturen och verkligen känna den här tyngdlösheten. Och det gör man. Ja, Adriaen de Vries, han var alltså en virtuos med det här med bronsskulpturer. Tekniken är ju den att man gjorde en modell i exempelvis lera först. Och sedan återförs den här lermodellen genom vax som så småningom får en kappa över sig och så hettar man upp det här och i formen så att bronset tar vaxets plats. Enkelt förklarat. Det är därför det kallas för förlorad vax. Så alla detaljer kan man alltså se att de är ursprungligen modellerade och formade i vaxen. Till exempel så syns det på håret och detaljerna i ansiktet. Och de Vries var från början skolad som guldsmed. Så därför så finns det också fina grafiska detaljer som egentligen faktiskt inte ens ska kunna synas för att de är så högt uppe. Men om vi hade klättrat upp på en stege hade vi sett det. Och sen då den här tyngdlösheten som bara är möjlig i bronset. Att lyckas återskapa det. Vi känner riktigt den här tyngdlösheten i skulpturen. Och den är gjuten i ett enda stycke. Och det tycker jag är en hisnande tanke att tänka. De Vries, han var ursprungligen från Holland, från Haag. Och han gick i lära i Italien hos en av de största, Gian Bologna. Och därifrån sen hamnade han så småningom i Rudolf den andres hov i Prag. Och det var just för Rudolf den andres konstkammare som den här skulpturen gjordes. Den hade ursprungligen en pendang i en Merkurius och Psyke. Båda de här skulpturerna, tillsammans med många andra, stod i Rudolf den andres konstkammare och hamnade så småningom, nämligen 1648, i Sverige. När man i slutet av det 30-åriga kriget då plundrade Prag och konstkammaren. Merkurius-skulpturen, den finns idag på Louvren. För den gav drottning Kristina bort till en fransk diplomat. Ja, skulpturen visas ju här i 1500-talssalen tillsammans med en mängd andra konstverk. På det sättet som vi nu visar konst i Nationalmuseum, nämligen blandat olika konstarter. Här finns textilier, till exempel Fredrik den andres bordshimmel. Här finns majolika keramik. Och skulpturer och målningar, förstås.